Ja, en vindtunnel enkelt kan man säga. Det är en stor fläkt som blåser luften förbi bilen som står här bakom mig på en väldigt känslig våg där vi mäter alla krafter som bilen upplever när man blåser luften förbi den. Vi kan köra upp till 250 km i timmen och dessutom kan vi rotera hjulen och röra marken under bilen, och det är det som gör den här tunneln lite speciell. Normalt så utvecklar vi Volvos kommande produktbilar och personbilar. Oftast som lermodeller väldigt tidigt i projekt och så småningom prototyper och produktionsbilar. Det är inte så många som har möjlighet i Sverige att göra sådana här tester. Men eftersom vi har vårt samarbete med Volvo så har vi möjlighet att få komma in i deras vindtunnel. Även om de här bilarna är rätt så aerodynamiskt begränsade i regelverket, så eftersom konkurrensen är så hård så måste man utnyttja allt för att få bilen att gå så fort som möjligt. Datorsimuleringar, CFD då, det kanske är bra på konceptstadiet innan man behöver bygga dyra prototyper av stora karossdelar. När man har kommit in senare i utvecklingen så kanske vindtunneln är ett bättre komplement, för det är ett lite snabbare sätt att jobba på. Och vad är det ni testar här idag? Faceliften som vi ska ha till 2010. Och den är i princip klar. Så det är inte så mycket vi kan göra åt den i det här läget. Men vi använder vindtunneln till att samla in data mycket för våra simuleringar. Så vi kör bilen i en massa olika konfigurationer för senare datasimuleringar. The width, the length and the height of the car is the basic criteria, and all three of them is in the right direction compared to the older car. So everything is the right direction. It should be a better car than the last one. It feels very good. We had two good weeks in Spain, one with rain and one with dry conditions. Both of them went very well, so confidence is very high. We are very satisfied with the tests and the result from them. 9 poles, 9 race wins and 2 titles. How are you going to improve this year? Yeah, but the way we see it, we missed 9 races, so there's still opportunity. But clearly we want to build on what we did last year and really make sure we win solidly. The new car, we've worked really hard through the winter. We know the aerodynamic package works very well, the engine's working well. So after testing for 3 weeks in Spain, we've got a really good package for us. What do you think of the new design of the racing car? It looks great, and it's totally in line with the design development where we have on our production cars that you could see both in the facelifted C30, C70, as well as in the new S60. Is this a winner? This is a winner.